S har också fått ganska många platser i utskotten och vissa säger att ni kan då ha mycket makt att trycka på Moderaterna. Skulle du säga att ni har det? Ja, det är klart vi har. Vi är ju största parti i den här konstellationen. Väljarna har gett oss ett oerhört starkt stöd. Det är klart att vi har förhandlingsmässiga muskler. Det är fullt rimligt. När har vi en regering på plats? När regeringsunderlaget tycker att vi är mogna för att göra det. Hur nära är det? Ja, men vårt budskap har ju varit hela tiden att det här måste få ta den tid som krävs för att det ska bli bra. Det finns ingen anledning att hasta fram det här, utan vi ser ju att det här ska vara möjligt att hålla i inte bara 4 år utan gärna över tid. Och det är klart att då är det viktigt att man gör det rätt från början. Vi har exempel sett då, alltså vi kunde se igår att Andreas Norlén fick talmansposten. Vad har ni fått i utbyte? Ja, men allting förhandlas ju i en helhet såklart. Exakt hur de här förhandlingarna har sett ut, det finns ju ingen anledning att återkomma till det. Eller att säga något om det nu, utan vi får återkomma till det när allting är klart helt enkelt. Enligt vissa medieuppgifter var Björn Söder rasande för att han inte fick andre vice talmans, blev nominerad till andre vice talmansposten. Är det någonting ni har tagit internt? Jag har inte varit inblandad i några diskussioner om det överhuvudtaget, utan vi har nominerat Julia Kronlid och hon blev också vald. Och sen kan det finnas andra som var intresserade av olika uppdrag och så, men det är inget som jag har noterat.